Lucky Islands! Mitt namn är Groot, tydligen. Nej, jag heter SwiftWave47 idag. Jag har slagit på /Nick. Jag har YouTube-rank här. Hade jag inte haft på /Nick så skulle mitt namn lyst rött. Och förutom att de slår på mig i lobby nu så skulle de slå mig jättemycket in i spelet. Och alla skulle teama mot mig i solo till exempel. Och man gillar att slå på en YouTuber helt enkelt. Så är det. Det finns nya banor i Lucky Islands. På solo så finns det Starfish och Candy. Och på team så finns det Athens, Jurassic och Fantasy. Så vad ska vi ta egentligen? Vi börjar med en single player. Vi har både Starfish och Candy. Vi tar Starfish, det låter fint. Så vi ser hur den ser ut. Jag har ingen koll, jag har inte sett några bilder eller någonting. Åh, det är verkligen Starfish. Vi tar diamantblocket för jag har ingen koll alls på det här. Det är dags att börja nu. Nya banor innebär ju att jag vet ju inte ett skit av vad jag håller på med här. Finns det ens något trä? Två elytrar. Åh, ska få en till elytrar, det vore kul. Man klättrar upp här, det är trevligt. Undrar om vi kan få en bra utkiksplats för att mörda folk här med pilbågen kanske. Typ om man kan sniper Rooney på folk. Det var en invisibility one, så slänger vi bort. Här finns det i alla fall trä, men är det slabs eller är det träklossar? Det var träklossar. Nice, då kan jag göra ett svärd eventuellt. Om det finns någon workbench här någonstans. Vad är det här då? Är det slabb? Här är ett helt block. Så jag kan göra en workbench. Det var slabb förresten. Men jag vet inte om jag kan göra en... jag kan göra pinnar. Åh... oh. Alltså, den här kommer inte jag få. Jo, det fick jag! Nice, okej. Okay. Jag kan göra en workbench, men inga pinnar antar jag. Om inte det här är... ah, det är ett helt... nej, det är slabb. Den då, ett helt block. Oh, yes. Okej, okay. Då kan vi göra svärd i alla fall. Så det kan ju finnas workbench nere också. Det borde göra det. Det finns ju typ workbench på alla de här. Men svärd och byxor är ju prio nu. Oh. Det är så jobbigt med ny karta för jag har ingen koll på de här. Vi tar med oss den här. Okej, okay, så om du bygger dig över där. Så ska jag bara göra så här på dig. Nej, du hoppade över din jackal! Och jag kom inte över. Om jag inte tar en elytra förstås. Hej! Loser! Okej, okay, bra. Här nere borde det finnas allt jag behövde i och för sig. Kanske till och med... ja, till och med finns trä. Ja, då behövde jag inte gå upp dit och ta där. Men vad vet jag? Jag är ju dock en simpel spelare. Och har inte spelat den här kartan innan. Oh. Och där finns det workbench också. Trevligt! Då fixar vi mat här då. Väldigt mörkt här. Jag tror det får bli elytra flyg faktiskt. Vad var det för båge jag fick fast? Frozen shot. Åh, oh, trevligt. Okej, okay, då hoppar vi över här då. Oop. Ah, nice! Oh, ett block. Då gör vi en workbench, jag får säga. Det gjorde jag också. En chestplate gör vi. Den zombie skit. Är det i och för sig? Jag kan få... jag måste hålla koll på ryggen. Jag kan få hjälm och skit av han. Men jag får inte putta ner han. Så, nice. Åh, oh, det är jobbigt här när det är så nya banor. Blä! Är det silverfisk jag hörde? Det var det. Det var silverfisk. Jag ser ju ingenting. Jag måste vänta ett tag. Så. Nej, men kommer ju någon. Åh, oh, jävlar. Han har ju skit, alltså. Pow! Jag sticker. Goodbye, sucker. Hej. Måste fly. Kan jag komma? Pow! Nej, okej. Okay. Jag är dock en simpel människa! Jag är dock en... fan, jag har ju armor som är bättre än din. Vad håller jag på med? Nu blir jag flygen här ju. Åh, jävlar! Jag hade ingen elytra. Okej. Okay. Panik. Det här är alltså en liten kort blick av hur nya lobbyn ser ut. Det finns lite parkour och skit. Men nu hoppar vi in på Jurassic. Åh. Oh, kolla, det är en sån där dome som är Jurassic Park 2. Coolt. Oj, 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 oj. Nej, Jurassic Park 3 är det ju.
Tvåan är ju inte alls, det är trean de är med flygödlar in i en sån här dome. Det är coolt. Så det är lag nu i alla fall, det är teams och vi ska se, oh titta, svärd direkt. Du kan göra chestplate av det andra jag hade. Det verkar som att man kan springa över här direkt och börja mörda folk. Men jag behöver ju bara geara upp mig lite, typ ta lite mat och sådär. Vi tar typ fyra såna här. Litra. Nej, är det? Nej, det var en sån där. En plask. Plask potion. Är jag själv förresten? Nej, okej. Vi är två i vårt lag. Man kanske bara är två i lagen. Nej, tre är en del. Jag valde inget lag, jag bara körde. Så vi hoppas att det går bra det här. Åh, jag måste. Fast. Fast as shit. Jag skulle vilja ha. Snälla. Jag skulle vilja ha spinnar här. Oh, jag är så stressad när det gäller nya banor. För jag kan ju inte ett skit om det här. Jag fick ju pinnar, vad är jag på med? Varför vill jag pinna för? Det vill jag ju inte. Jag har ju redan svärd. Jag blir så konfis. Så. Så kan min kompis få resten faktiskt. Kan du ta vägen? Ah, ja. Du ska ju mat också komma på. Så det fanns jättemycket mat, var ju bara två. Så att jag tar dem mer. Och så gör vi så där. Så, nu är jag redo! Redo för världen! Och jag har potions och jag har... ja, det är typ det som jag skulle vilja ha. Vi tar en där, så. Explosive bow har jag. Nice! Hallå min polare! Nu tar vi och mördar folk, va? Nu är jag med dig, Franz Miner. Ska du stå här och glo? Det är någon där. Okej, jag tror vi hoppar över. Den har ingen armor alls. Är ni bråkiga här, eller? Kapow! Kapow! Alltså, jag missar ju allt. Haha! Du kastar poison på din polare och nu är han död. För nu kommer jag här och mördar. Alltså, du har sköld du. Nej, men du har ju för fan dia, eller? Haha! Hör bara! Sutt! Adamnam! Oh shit, jag dör ju! Jag dör ju deluxe nu! Jag måste stå i generation... Låg det inte mat här nu, så gjorde du det nog. Okej, upp med livet! Oh shit, jag trodde verkligen att det var ute med mig där. Automatic bow. Ja, okej då. Explosive bow har jag redan. En vanlig bow är bra. Alltså, jag vill inte ha alla de här grejerna. Okej, vi sorterar lite här. Jag har två stycken såna, två stycken såna. Oh shit. Nej, jag sticker. Vi öppnar lite block och så ser vi vad vi får. Den där pressen som jag har här, det är poison. Det är bra. Det är bra det. Och den där vill jag inte ha. De där är ju tjej, den där kan vi slänga på oss själva när det blir knipa sen. Skulle kunna enchanta. Ska bara se så att det inte är någon här. Enchanta snabbt då. Sharpness. Och sen fick vi såna byxor. Råkar jag slänga ut dem där, men de får ligga där. Vi gör så här också. Pop. Kanske de tar den där. Nu har jag så mycket bågar. Nu ska man inte stå här vid kanten, men jag måste nog göra det. Explosive. Explosive. Okej, vi gör så här. Jag måste sortera. Åh, automatic. Nej, vi skiter i automatic. Fick jag mycket pilar på det? 34. I och för sig, den är bra att peppra folk med. Typ den där kan man ju skjuta ner. Typ så här. Han blir jätteskadad. Oj, jag kunde inte skjuta med den. Okej, vi gör så här nu. Ska du skjuta mig, din jäkel? Alltså, hur kunde du överleva allt det där? Hur gör du? Du har så mycket pilar i dig. Du har så... Jävla igelkott. Kom tillbaka, igelkotten. Kom tillbaka, jag ska mörda dig.
Vad är det här? Det här gör ju ingenting. Har du skitit här? Ska du vända dig om du skjuter mig? Nej, det gör du inte. Du hade din chans där, vet du. Alltså, jag har slösat alla pilar på den här jäken. Nej, shit, vad tröttsamt. Man borde ha lite liv där i och för sig. Hör du? Ja. Vi är båda kvar faktiskt i vårt team, så det är bra. Men jag har inga pilar alls, vad synd. Har jag någonting att skjuta med? Jag kan knockbacka. Oh! Nej, du! Not today, sir! Katt! Det var din katt. Oj, du byggde jättesnabbt där. Hör du, ska du skjuta? Oh! Snyggt! Hej! Ja, ja! Har du regenat nu eller, va? Jag med! Alltså, jag dör ju! Igelkotten! Och så eldas det här. Men fy fan, nu sticker jag. Nej, jag dog av eld! Attans! Nu är vi inne på Candy, den sista banan för idag. Åh, titta där. Jag hinner göra hjälm. Vad bra. Det var bra att jag hann göra det i alla fall. Och sen gör vi byxor där då. Då har jag i alla fall hjälm och byxa och svärd. Bra. Skitbra. Jag skyller mina förluster på att jag inte har kört det här på en vecka. Det är nog mer än en vecka sedan jag... Men tusen. Jag är ringrostig. Och jag vet inte vad jag håller på med. Så håller jag på med tydligen. Hör du? Jag hör dig. Sluta skjuta den där skiten på mig. Mat skulle jag tagit också. Och vatten. Nu är det ju väldigt högt upp där. Nej, det var bra. Du får inte komma och skjuta på mig här. Inte där står och lagar mat. Nu har jag lagat bröd. Kom då. Kom då. Du får åka längre in så jag... Ja, men du där. Oh! Okej, man ska inte hoppa ner där. Du gjorde så du, din lilla lurefax. Okej, jag får helt enkelt ta såna här och ta mig över. Bruna ullklossar. Jag måste fortfarande akta mig för den där jäken. Nu skjuter han. Okej, nu har jag. Ah, shit, det var ju super corrupt det där med. Nej, ah, det finns ju vatten här. Nice. Okej, nu är jag över. Hej. Pow! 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 Alltså det är så lite... Nej, men så skjuter de. Det är så lite mark att gå på överallt här. Och jag får bara massa grisar överallt också. Skitblock får jag. Lava. Vad är det här? Vad är min människa för en människa? Oh. Jag klättrar upp här. Vi får hålla koll här uppe istället. Det här är ju jättefarligt verkligen. Det är två just normal pig där nere. Plus att den... Ah, den där jäkeln flyger upp och skjuter med huvudet. Ja, skjut blä på mig så kan jag åka in till mitten. Kommer jag skjut... Oh, snöboll. Där ja, bra. Då flyger vi in till mitten. Hoppas att vi kan flyga upp till den där, om de hinner det. Jag tror inte det. Oj, den där du. Okej, vi tar den. Vänd dig om den. Nu är det någon här som skjuter. Aj, Jesus. Okej. Det händer så mycket grejer nu. Det händer så mycket sjuka grejer. Det är så här det blir, det är så obalanserat. Det händer så mycket lucky blocks. Det är så mycket grejer. Jag sätter den där. Ha! Lurad! Sprängs när du tar den där. Och så en sån där jäkla skit. Och så är det eld. Och fan! Men du, vad händer? Jag vet inte vad som händer här! Det är en ny grej. Okej, jag tar den här då. Är det ingen som vill mörda den där? Blazen. Måste jag skjuta han själv eller?
rastlösa pilar på han. Och den tappar ju en sån där rolig grej. Så där, nu kan vi elda folk. Nej men du. Hör du? Jag är så jävla spänd nu. Jag spänner lillfingret som fan. Kan vi sluta den här jäveln? Det kunde vi. Han dog. Han hade jättelite liv kvar. Okej, jag måste kolla vad jag har fått för någonting. Jag måste typ bygga upp mig här och kolla. Kolla läget bara. Typ han bygger upp mig här och så bygger jag in mig. Så. Vad har jag för någonting? Jag har en hjälm. Skor är ju bra. Även fast det är sådana skor. Grappling hook bow. Allt är trevligt. Poison. Fast instant damage. Den där är jäkligt stark alltså. Inte lika stark som den potion wand. Men ändå. Okej, okay, så nu... nu är det bara för mig att börja attackera här. Det är tre spelare kvar. Jag ska bara slänga ut lite grejer som jag inte vill ha. Speed. Släng ut den där också. Så, nu ska vi bara klura ut vart de är. Där är en. Då satsar vi på den först. Och där var grappling hook. Okej, kom då. Okej, du har... det skiter. Jag vet inte vad jag ska göra. Just nu är jag lite handfallen. Där är två grisar. Hej. Och där hade vi en till. Alltså, för jag kommer inte över här utan att bli nedskjuten typ. Det finns ju massa rackimlån som på... Pilbåge! Och spräng på tuttis! Don't mind if I do, good sir. Yes, sir. Bababibadabong. Okej, vi gör så här tror jag. Att jag skjuter grappling typ där. Och om jag ramlar ner här så kan jag alltid dra upp mig. Oh, så! Haha! Fick dig! Eller jag fick mig, menar jag. Safe zone, vet du. Ta den här! Ta den där! Ska jag släcka allt nu? Nu vet jag inte vad jag ska göra, utan jag får ta luckyboxen och hoppas på det bästa. Aj, aj, aj! Jag måste ändra plats på grejerna, tror jag. Eller kan jag... Ska du springa runt där? Ja, du kan springa runt. Ska vi dansa lite? Ja, dansa lite du. Oj, det var ett hål där. Försöker du skjuta ner mig? Nu kan jag grappling hooka igen. Var ska jag gå då? Ska vi gå och slå ner den där? Vad fick jag nu? Och sköp! Nej! Nej! Det var ett donut hål där! Att jag gick på det!